Den här farbrorn i solglasögon där, han heter Brian Smith. Ja, det är roligt med honom. Han åker på egen bekostnad till varje världsmästerskap och är med just och gör såna här saker och kollar att stången är rätt laddad, och det är roligt att ha såna killar med, för just engelsmän, de är så entusiastiska. En riktig entusiast, ja. Ja.